framme i Sydney. Och vem väntar på en? Inte mindre än Mikael Mayer att sätta på. Bra, det är lugnt. Hur mår vi? Vart är vi någonstans? Ja, jag försvann någonstans på vägen. Minnet, det vill säga. Ja, vad är vi nu då? Jag tänkte så här. Jag tar upp några toaletter så man kan fräscha till sig lite. Men inte så jävla fräsch, jag är 32 timmar. Jag är skitfräsch. Vadå? Nej. Jag luktar lök så bara skit. Men sen tänkte jag att vi tar tåget in till Sydney. Mm. Stan. Ska vi glida runt där? Vi är ändå inte välkomna till oss, det är 15-talet. Inte? Jo, det är öppet nu. Öppet 8. Vi inser ju att vi ska vara där vid 2. Vi släpper på väskorna kan vi göra i alla fall. Tror du inte? Vi vill ta sig så länge. Det är jävla... Har du känt det? Nej. Inte heller.